Så stationsnära vi kan komma i Malmö bygger vi kvarteret Sirius. Det är redan fullt uthyrt på kontorssidan, men vi har möjlighet att klämma in en liten butik i bottenvåningen. En hög kvalitet har vi fått i den här glänsande byggnaden. När vi väl tog klivet till Hyllie så gör vi det rejält. Vi är igång med Dungen som ligger på den enda historiskt bebyggda platsen i Hyllie. Här kommer tullen sitta på de fyra undre våningarna, men de finaste toppvåningarna finns kvar, liksom några butiksmöjligheter på bottenvåningen. I Origo kan vi erbjuda cirka 500 arbetsplatser, antingen till en stor eller många små hyresgäster. Alla våningar har egna terrasser och fina vyer ut genom de generösa fönstren. Fasadmaterialet klättrar vidare upp på taket och ligger som ett skyddande skal mot väster och norr. In mot gården är det ljusa material som kontrast. Campus Hyllie är vår nästa satsning där idén är en park som tillåts klättra upp som en spiral i huset. Ett perfekt läge precis intill spåret och fri sikt i flera riktningar. Även här kan huset passa för en stor miljömedveten hyresgäst eller många små som vill bilda egna identiteter i ett större sammanhang. Det kommer bli ett hus att tala om. Och så avslutar vi med det senaste spadtaget. I Burlövs kommun bygger vi MAN:s första servicecenter på svensk mark. Ett 20-årigt avtal med en tyskt ägt bolag och en dansk entreprenör. Det öppnar för en spännande resa.